då har jag lite best of both worlds i alla fall. Avslutning. Avslutning. Jag ser dig. Jag har din sexa. Fött. Tycker vi rör oss mot alfa först och bestämmer anfallsriktning sen. Gott så. Kasta hur det här blir då. Nu har jag. Don't worry, I'll drive. Taking field. Jag har rätt tung utrustning. Jag har fattat. Jag har M4 och Carl Gustav. Jag har Bison och Dragunov. Avancerar Bravo. Avancerar Bravo. Vi kan ta höger om Bravo och sen så anfallsriktning 1. Uppfattat. Jag skulle precis säga försiktigt varpå jag blev skjuten av en prick ut på taket. Taket klockan 12, där. Jag har tappat visuellt. Jag ser honom inte heller. Där igen! En träff, men han dog inte. Bakom oss! Jag rör på mig. Framåt. Gör det. Spånar in på dig. Men det borde vi nästan göra som en regel. Är inne i huset. Det borde nästan bli en liten regel att i den... Jag tror inte det finns någon här, det finns ingen trappa eller någonting. Nej. Det borde nästan bli en liten regel vi har. Ifall en av oss blir skjuten och den andra rör... Taket! Nedkämpad! Skjuter på kämpet. Jag vet att jag fortsätter säga nedkämpad, och det får att låta som det är jag som blir nedkämpad, och det är det inte. Jaja, M4 fungerar bra. Byggnadsställningen klar. Okej, okay, tydligen var motståndaren väldigt, väldigt oartig mot mig där. Jag tänker inte ens teva. Fiende i hotellet! Högt! Veko. Ja. Det är uppfattat. Vi sätter stäng på det. Klart bakåt! Avlossar rök mot Echo. Jag har skickat in sprängmedel i de rum jag kunde se. Klockan 12! Bakom! Telefonkiosken! Spräng kommer! Bakom oss! Lilla kiosken! Jag spanar på Casper. Spanar på Casper. Jag får fan dina! Okej, rensa byggnaden. Taket! Okej, så jag blev plockad av en prickskytt, jag spanar dig. Taket verkar rensat. Okej, okay. Jag har multipla buggis alldeles på andra sidan här. De är antingen i huset eller på taket nedanför oss. Tror jag fick en med raketgeväret. Klart bakåt! Andra trapphuset, andra trapphuset! Multipla! Nedkämpat! Spräng kommer! Laddar av! Försöker spana in på dig. Spanar in på dig. Skytte nedkämpat! Gas! Gas! Gas!
Fienden nedkämpad! Flash! Spanar in! Fan! Ja, tack för den här assisten, den behövdes. Ammunition! Bränsle! Reservdelar! Allt du kan ta... Han hade också thermal, den lilla slampan! Det är bara okej när jag har det! Skjut mig nedkämpad! Jag har en cluster strike redo! Attan, han sköt igen mig precis när han skulle detoneras! Du rensar den där jävla trappen! Jag går in. Tappat ut. Klart än så länge. Eller tror jag i alla fall. Vi får se. Har... Yes. Var det där din flashbang? Nej. Stänger dörren. Tappat ut. Jag är vid nionde våningen. Försöker hitta någonting. Fientlig prickskytt, tak, långt bort! Friendly UAV online! Söderut! Jag ska se om jag inte kan... Klart bakåt! Klart bakåt! Klart ner till sjunde våning! Klart ner till sjätte våning! Jag har skrämt iväg prickskytten i alla fall, så allt är något. Klart, fjärde våning. Det är klart. Spräng kom. Ja just det fan, jag hade ju egen spräng. Jag borde ju kallat in kluster på hans. Ah, ja, jag är med dig och jag har fortfarande... Någon på väg. Fattat. Egen trupp. Går ut på gatan, gå mot Echo. Jag fattar att jag är med dig. Fiende för oklar riktning. Helvegud. Spawnar Casper. Där är du. Ah, great, jag låter. Enemy UAV overhead. Kallar in flygande stöd. Vet inte om det var rätt ställe att göra, för vi gör det i alla fall. Nej, det var det inte. Jag har tagit skydd i byggnadsställningen. Där. Jag har tappat dig. Jag har tappat dig också. Jag är vid Echo byggnadsställning utanför gården som det är. Så länge du håller dig nära Echo så... Vi är på bottenvåning Echo. Då är vi uppe i trapphuset. Motoriserad fiende nedkämpad. Jag försöker hitta dig då. Skytte bussen! Skjuta ner kämpan! Skjuta ner kämpan! Låt mamma ta skydd och försöka skaffa lite mer. Jag har fattat, jag är på fel sida av byggnaden, ser om jag kan komma till rätt. Jag rör mig upp, jag vill vända från det härifrån. Nej, jag dog. Jag spawnar dig. Spawnar dig. Jag är bakom dig. Uppfattat. Friendly VTOL in the air. Jag är med efter dig. Yes, multipla fienden. Jag tänkte försöka ta mig upp i hisschaktet. Gör så. Förhoppningsvis. A cable in use. Väg upp.
Tänk i rygg. Friendlies. Uppfattat. Upp eller ner? Upp. En skjuter ner kämpa, den andra skjuter via vapen. Uppfattat, där uppe på tak nu. Jag spawnar dig så fort jag kan. Multipla fiender, rakt över. Jag spawnar dig. Au, jag var snipad. Jag vet inte, är de i där eller? Ja, det var de. Den kommer! Stänger dörren. Motsatt tak, klart. Motsatt tak är friendly. Raketen sköts mot oss var friendly. Från sydöst. Vi dominerar de flesta hustaken i området, så det är bara att titta neråt. Ah, fan! Jag rattade ner! Enemy vital in the AO! Fattat. Jag har eld på gatan. Jag är nedkämpad, jag spanar dig. Okej. Jag hoppas du stannade där. Jag stannade upp på Echo. Gott. Ska försöka ge... Pappa, fiende! Fiende krypskytt, hög byggnad. Trappan! Trappan! Två nedkämpade! Hoppa! Andra trappan också! Fuck! Nej, det var inte... Det var... Fientlig vethåll! Fientlig fan och hans moster! Enemy vital, klart bakåt. Ah! Fick honom. Det var inte du. Nej, det var det inte. Men jag har inte ett jävel. Jag förtjänar den. Hoppa! Han är en till. Sköt en jävel igen. Jag ska inte ta det där fönstret längre. Tactical nuke incoming! What? What? Vad fan då? Skjut! Hoppas huset håller! Det brinner! Vem sköt den där? Någon som hatar campers uppenbarligen. Victory! Vi förstörde hela vår pluton! Och det är seger! Well 16-9, I'll take it!